Tjena och välkomna! Idag ska vi lära oss Grand Master Swipe. Fan vad ljud jag blev. Steg 1. Börja med Master Swipen. Tänk på att knät ska vara framför kroppen och inte bakom. Dra upp knät framför dig och så gör vi en hjulning från fel ben. Det här känns jättekonstigt i början. Men det ni kan göra för att få in en lite bättre känsla på hur det ska vara är att börja på något som är lite högre upp än marken. Sätt händerna på blocket och gör en hjulning från fel ben med vänsterben framför er och landa på samma ben igen. Nu när vi är bekväma med att göra det på klossen ska vi ta det till marken. Och då gör vi den här hjulningen från fel ben på marken. Efter det, då för att komma till Grand Master Swipe så måste vi börja testa med en hand. Det här kan vara ganska svårt i början, men kom ihåg att bara hoppa från benet. Det är inte som en vanlig hjulning nu, för nu måste ni verkligen hoppa. Så dra upp benet framför er och hoppa till en hand och så får ni swipa benet över er. Nu när vi är bekväma med att göra det med en hand ska vi försöka med andra handen. Och det här är mycket svårare. För nu måste vi hoppa ännu mer och ta i ännu mer. Och verkligen dra armen över huvudet. Ja, och sen är det bara repetera som vanligt med allt vi gör. Och efter det här, nu kommer vi till själva Grand Master Swipe. Nu är det bara att hoppa. Nu kommer vi in på lite vanliga fel som kan hända. Och vanligast är att kanske man böjer sig bakåt lite för mycket. Det blir en flickis från ett ben. Vill vi inte göra det, utan vi vill hålla den här sidorörelsen. Att det är liksom åt sidan. Sen kan det också hända att man råkar dra benet bakom sig. Då är det lätt att det blir en master scoot istället. Och det här kommer vi gå in på någon annan gång. Så den kan vi vänta med. Viktigt att benet verkligen är framför. Nu när vi kan det här tricket och har lärt oss GMS. Så är det dags att testa från nya tricks. Ni kan experimentera med det här. Och alla trick ni landar på hyperbenet är bara att göra en GMS. Lycka till!